Svenskpodden i samarbete med Sanoma Utbildning. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Svenskpodden som den här gången handlar om Nobelpriset i litteratur. Och det är ett extra spännande Nobelår i år, 2019, eftersom det delas ut två litteraturpriser. Dels 2018 års pris som går till Olga Tokarczuk från Polen, dels 2019 års pris som går till Peter Handke från Österrike. Och här för att berätta om dessa båda pristagare är Ebba Holmberg och Lotta Jeppsson. Välkomna! Tack! Tack! Ni arbetar ju båda på Nobelprismuseet i Stockholm och det är ju där vi också befinner oss just nu och spelar in det här samtalet. Vad är det ni gör här på museet? Ja, jag är då ämnesansvarig i litteratur, vilket innebär att jag har lite extra inläst på just litteraturpriset. Och så köper jag även in böcker till museibutiken. Och jag jobbar med skolverksamhet här på museet. Jag tar emot en massa skolklasser som vill komma hit och lära sig om Nobelpriset, Nobelprisämnena och Alfred Nobel bland annat. Och jag utvecklar också de här programmen tillsammans med kollegor. Och jag är också ämnesansvarig för litteratur här på museet. Och ni kommer få träffa Nobelpristagarna när de kommer till Stockholm under sitt Sverigebesök. Intressant. Det stämmer bra. De brukar alltid besöka Nobelprismuseet i början av sitt besök i Stockholm. Så då kommer vi ta emot dem och de får ha en ganska lugn förmiddag här innan resten av den här ganska intensiva Nobelveckan här i Stockholm sätter fart. Så det blir spännande. Mm. Mm. Men då tänker jag, innan vi fördjupar oss i de här två pristagarna då, så tänkte jag att vi ska säga några ord om bakgrunden till priset. Nobelpriset instiftades ju av Alfred Nobel genom det testamente som han skriver ett år innan han dör, 1896. Men hur kommer det sig då egentligen att företagaren och uppfinnaren Alfred Nobel skulle komma att liksom instifta det pris som idag måste anses vara världens finaste litteraturpris? Ja, men han hade ju ett väldigt stort intresse för litteratur och även språk i sin ungdom. Man kan säga att nästan att hans andra hem fanns liksom i litteraturen och i skrivandet. Han var duktig på att lära sig nya språk och han läste enormt mycket. Och hans dröm som ung man var att bli poet. Språkintresset och litteraturintresset kan berättas genom att han kunde ta en bok av författaren Voltaire. Och den var skriven på franska och så kunde han översätta den till svenska och sen tillbaka till franska för att jämföra sin egen franska översättning med det franska originalet. Så nästan liksom ett nördigt intresse för både språk och litteratur. Sen läste han ju väldigt mycket själv och vi har ju delar av hans boksamling här på museet och man kan ju hitta titlar av väldigt många stora författare i den här bokhyllan. Det finns ju verk av Shakespeare, Goethe, Schiller, Victor Hugo, Tolstoj och Pushkin och massa stora författare. Och sen vet vi att han tyckte väldigt mycket om de engelskskrivande romantikerna som Shelley och Lord Byron som var hans favorit. Men han läste liksom också verk av filosofer, teologer, liksom historiker som var väldigt bred och djup kan man säga i sin läsning. Men han blev ju inte författare, men den här drömmen fanns ju kvar genom hela livet. Att någon gång kanske dra sig tillbaka och arbeta som författare. Mm. Och så skrev han ju en del poesi men också en tragedi som Precis. Den Nemesis. Mm. Som han skrev mot slutet av sitt liv. Mm. Precis. Men den familjen lät ju makulera hela utgåvan av det här dramat. Det var hårda bud. Men 3x sparades då. Och den har ju nyutgetts. Den har blivit nyutgiven nu. 2003. På svenska och faktiskt på esperanto också. Mm. Och den har ju också satts upp. På Strindbergs intima teater. 2005. Så den liksom har ju levt kvar lite grann. Men man kan ju fråga sig varför de ville låta makulera nästan hela utgåvan. Mm. Sant. Det får man avgöra själv vad man läser Nemesis idag, tror jag. Just det. Och i sitt testamente så utser ju då Nobel Svenska Akademin som till prisutdelande institution.
Vilka instruktioner ger han? Alltså vad har akademin att förhålla sig till när de väljer sina pristagare? Ja, det står ju i hans testamente att det är akademin i Stockholm. Så det står egentligen inte ens Svenska akademin. Nej. Men det är ju så man har tolkat det. Och instruktionerna är ganska knappa ändå. Precis, det gäller för de andra priserna också. Det är inte så utförligt egentligen. Utan det står ju först att, och det gäller alla priserna, att det ska gå till den som har gjort mänskligheten den största nyttan under det gångna året, står det till och med. Och sen vad det gäller litteratur då, den som har producerat det utmärktaste i idealisk riktning. Och den här formuleringen har man ju diskuterat en hel del under åren, tolkat på olika sätt och kan man säga mer kommit att lämna lite grann idag. Man höll sig ju mera trogen till just det här med idealisk litteratur tidigare, och det har väl att göra med en lite förändrad litteratursyn helt enkelt. Det som ju också är tydligt i testamentet är ju att man inte skulle ta någon hänsyn till nationstillhörighet, och det här var ju väldigt kontroversiellt faktiskt när priset instiftades. Så det var många som var kritiska till det, bland annat svenska kungen som absolut ville att det skulle vara bara gå till skandinaver, det här priset. Just det, men idag får man låta säga kanske att det var ett genidrag, det var en av de sakerna som har bidragit till att priset har blivit så känt och har fortsatt att vara relevant för så många. Absolut. Ja, sen har det också tolkats som att just att han skriver under det förlupna året är då man ska ha gjort den här insatsen. Då det, många, det har ju tolkats ibland som att det är ett specifikt verk då man ska ge priset, eller att priset ska handla med ett verk. Men så ser man ju oftast inte på det idag, utan det är ett helt författarskap som belönas idag. Mm. Och det här priset har ju delats ut sedan 1901, under väldigt lång tid. Vilka är era favoritförfattare som har fått priset? Ja, det finns många favoriter för mig. Men kanske en av de tidigaste, den första kvinnan som tilldelades priset, Selma Lagerlöf, som jag återkommer ofta till. En annan ganska tidig pristagare som jag gillar mycket är Sigrid Undset, som jag har skrivit bland annat Kristin Lavransdotter. Och sen bland dem lite senare så Toni Morrison, amerikanska författaren som har skrivit mycket om egentligen USAs moderna historia och slaveriet, är alltid en grund på något sätt i hennes berättelser, och hon har också skrivit väldigt mycket litteraturvetenskapligt intressanta texter om läsande och skrivande och så, som har verkligen lämnat en stor påverkan på hur man ser på litteratur idag. Ja, jag uppskattar väldigt mycket Toni Morrison också. Och även 2015 års pristagare Svetlana Alexievich från Vitryssland. Jag tycker båda de författarna har liksom gjort mänskligheten den största nytta med sin litteratur. För att de skriver på ett väldigt starkt sätt. Dels Morrison om slaveriets historia, hur det har påverkat generationer efter. Och liksom vad rasismen gör med människor och med samhällen. Och även Svetlana Alexievich då, som skriver om Sovjetunionen. Och där är hennes stil väldigt unik. Hon skriver dokumentärromaner. Och det gör hon genom att intervjua en massa olika människor som har upplevelser från olika händelser i Sovjet. Och sen sätter hon ihop dem till stora körverk. Som blir väldigt, ja, det ger en stark effekt på läsaren. Om man får läsa de här händelserna ur många olika perspektiv. Just det, och som man nästan talade lite om en ny genre där när hon fick priset dokumentärromanen. Ja. Mm. Mm. Vad fint, många bra tips där. Om vi återvänder då till de priser som ska delas ut i år och börjar med 2018 års pristagare Olga Tokarczuk. Om ni lite kort skulle presentera henne, vem är hon? Ja, hon är 57 år gammal, hon är från Polen och hon är uppvuxen nära gränsen till Tjeckien och Tyskland. Och det här är också lite viktigt för hennes skrivande faktiskt, den här närheten till gränsen som hon återkommer ofta till. Hon är redan en ganska, eller väldigt känd och erkänd författare, har fått många prestigefulla litterära priser innan, bland annat Man Booker Award. Hon är i botten utbildad psykolog, och det här kan man också se lite grann i hennes historier.
hon debuterade 93 och slog igenom 96 med romanen som i svenska översättning heter Gammeltida och andra tider. Och just det här med gränstemat, det är liksom ofta i hennes värld så är människor i rörelse och rör sig över flera olika slags gränser. Dels geografiska, det resandet är återkommande, men det kan också handla om att röra sig ut och in i olika språk och ut och in i olika identiteter kan man säga. Hon skriver också en hel del om åldrande och minnen, hur vi väljer att minnas och bevara saker för eftervärlden och hur historia skapas kan man säga, både på mer privat plan men också nationell historia och historieskrivning och så. Mm. Och när jag hör dig berätta tänker jag direkt på den motivering som Svenska Akademin formulerar till hennes pris, att hon får ju priset för en berättarkonst som med encyklopedisk lust gestaltar gränsöverskridandet som livsform. Mm. Det lät ju väldigt mycket precis det som du beskrev där. Mm. Mm. Precis, och det här encyklopediska är också tydligt ju mer man läser, framförallt kanske boken Löparna, där finns det verkligen, den är ganska fragmentarisk och vissa passager är nästan som rena, ja, påminner lite om att titta ett uppslagsverk, att hon liksom definierar, omdefinierar olika begrepp och man kan verkligen se den här och encyklopediska lusten. Mm. Vad handlar, kan ni säga något mer om Löparna? Vad är det för bok? Ja, det är ju, den beskrivs som en roman, men som jag bara säger så är den ju fragmentarisk för att den består av en mängd olika prosastycken kan man säga. Och de har ju ett, liksom ett gemensamt tema, det handlar väldigt mycket om rörelse och att röra sig över gränser, landsgränser, områdesgränser, mentala, andliga, kulturella gränser. Så det är väl det de har gemensamt, och det finns liksom korta stycken insprängda i den här boken som handlar om en berättare som är på resande fot. Hon är på hotell, hon är på flygplats och så vidare. Och det skulle kunna ses som en sorts ramberättelse, men det måste inte vara en ramberättelse. Så den här boken kanske bryter ju ganska mycket mot, tror många läsars uppfattning eller förväntan på vad en roman ska vara. Så man, ja, vi hade en bokcirkel här i vår personal förra veckan och då märkte vi det, att det var många som reagerade, men det bröt mot många förväntningar. Vad är det här för en slags roman egentligen? Mm. Skulle ni kunna tipsa, om ni skulle rekommendera några böcker av henne eller texter av henne för lite yngre läsare då? Vad skulle ni vilja välja då? Kan Löparna vara en bok att läsa, kanske utdrag? Ja, men det tror jag absolut, för att det är väldigt olika sorters texter som man kan hitta. Och många av dem tycker jag kan läsas av många olika målgrupper, absolut. Och man kan också hitta teman i dem som kan, man känner sina elever som kan hitta teman som det här tror jag mina elever skulle kunna nappa på. Precis, det är ganska lätt att ta utdrag ur den i och med att den är uppbyggd på det sättet. Mm. De kan stå för sig själva, de här korta texterna. Men vi har ju också här på museet ett samarbete med Enbackskolan här i Stockholm. Och då är det två projektledare som jobbar med elever, framförallt de eleverna som går i nian, att läsa Olga Tokarczuk och även Peter Handke. Och de heter Anna Lidrevsen och Gunilla Lundgren som också har läst litteraturpristagare med elever i 30 års tid, så hon har liksom bra koll. Och de har läst delar av två böcker av Olga Tokarczuk med niorna. Dels är det då Löparna, några stycken av Löparna, och sen är det några essäer i boken Björnens ögonblick. Och sen har de också låtit eleverna skriva reflektioner efter läsningen, riktade till författarna. Så jag tänkte läsa en reflektion här skriven av eleven som heter Navin. Som skriver: jag har läst Början av Löparna. Texten berättar historier från ditt tidiga liv. De tankar du hade när du var yngre har du haft med dig hela livet. Du förmedlar dem på ett sätt som jag kan relatera till. Och en annan reflektion är skriven av Fatima S, heter hon. Hon har skrivit: till dig Olga vill jag skriva. Fortsätt att vara dig själv och fortsätt att kämpa för mänskliga rättigheter. Mm. Och det finns många fler reflektioner.
när jag läser dem så känner jag verkligen de här eleverna har, de har närmat sig den här texten verkligen. Sen finns det ett tips från Michaela Blomqvist också, som är litteraturkritiker men också medlem i den utökade Nobelkommittén för litteraturpriset det här året. Och vi har gjort en kort intervju med henne och frågat just vad kan man läsa med yngre läsare. Och hon föreslår novellsamlingen Spel på många små trummor från 2002. Och där kan man bland annat hitta många av de teman som sen återkommer i resten av Tocatchups författarskap. Och sen är det ju korta texter, så det kan man också plocka enstaka noveller från den. Mm. Jag skulle också vilja nämna en bok som är lite åt deckarhållet, som heter Styr din plog över de dödas ben. Och den går just nu i alla fall att lyssna på Sveriges Radio också. Den finns inläst som radioföljetong. Och den är väldigt spännande, så man dras verkligen med i den. Så det är ett tips. Vad bra! Noveller, essäer, fragmentarisk roman och en kriminalhistoria då, om man säger det. Precis. Toppen! Innan vi släpper Olga Tokarczuk tänker jag att hon är ju en omtyckt och läst författare i sitt hemland, men har också fått utstå en del kritik från vissa grupper i samhället. Kan ni säga några ord om det? Vad är det folk har hakat upp sig på? Ja, man kan säga att hon har blivit motarbetad av den högerkonservativa regimen i Polen delvis. Och hon har även fått ta emot ett dödshot efter en intervju som hon har gjort om sin senaste bok, som också ofta om den som hennes storverk, som heter Jakobsböckerna. Väldigt omfattande roman på nästan 1000 sidor. Och i samband med en intervju om den så uttryckte hon sig om Polen och dess historia och sa att Polen bör samla sig till att se sin historia som den är. Och den innehåller ju förföljelse av judar och kolonialt förtryck österut och så vidare. Så att då kommer hon att bli lite folkets fiende i extremkretsarna, säger jag. Men hon har blivit gratulerad av både presidenten i Polen och av kulturministern som heter Piotr Gliński. Och han sa när han fick reda på att hon hade fått priset, så sa han i en intervju att ja, nu ska jag återuppta min ofullbordade läsning av Olga Tokarczuk. Och det kan man ju tolka på olika sätt, men då är det som att han har försökt läsa henne innan, men att liksom, nej, det här gillar jag inte. Men nu ska han återuppta det och så vidare. Det, ja. Inte kan ses som kritik. Just det. Ja, men vad bra. Då tänker jag att vi lämnar 2018 års pristagare och fokuserar då istället på 2019 års pristagare, Peter Handke. Om ni skulle kort presentera honom, vem är han? Ja, han är ju en österrikisk författare, född i 1942 i Kärnten, så han är exakt 20 år äldre än Olga Tokarczuk. Så föddes alltså mitt i den andra världskriget. Han har hållit på att skriva i 50 års tid. Hållit på länge. Skrivit romaner, essäer, dagböcker, dramer, filmmanus. Och han har ju fått flera priser. Bland annat Kafka-priset, Franz Kafka-priset och ett pris med det internationella Ibsen-priset. Så han är ju väldigt erkänd författare. Och han skrev ju manuset till Wim Wenders film Himmel över Berlin, som liksom har blivit kultfilm över hela världen, och det är då liksom han tog ett steg utanför den tyskspråkiga kulturvärlden, om man säger, så blev han känd över i fler delar av världen. Och han anses nu av många vara ett av de viktigaste författarskapen sedan andra världskriget. Och han har ju läst juridik. Men sen debuterade han 1966 med sin första roman som heter Die Hornissen, och jag tror det betyder dörrknackaren. Samma år så debuterade han med uppsättningen av en pjäs i Frankfurt som heter på svenska översättas till publikförelämpning. Och den går ju ut på att skådespelarna går ut och talar till publiken och förelämpar dem, och publiken är helt upplyst. Så de är verkligen med i det här dramat på många sätt. Och efter det så uppfattades han liksom direkt som en experimentell och avantgardistisk författare, för att han bryter väldigt mycket med dramats normer på många sätt. Och han slår ju liksom hål på den här hinnan mellan publik och skådespelare,
genom att han etablerar liksom en kontakt mellan dem. I och med att publiken är upplyst och han skådespelarna talar till dem. Det låter som en spännande upplevelse att se en sån föreställning. Ja, verkligen. Förelämpat av skådespelarna. Mm. Han har ju, precis som ni är inne på, han ett långt och produktivt författarskap bakom sig. Han har skrivit många olika genrer. Du nämnde den pjäsen där låta. Kan ni se, om ni skulle lyfta fram några andra verk av honom, vilka skulle ni vilja nämna då? Ja, jag skulle vilja tipsa om Berättelse om ett liv, som är en ganska tidig bok och under 100 sidor, så den är, går också på ett sätt snabbt att läsa samtidigt som den är väldigt rik. Så. Det är en text som han skrev bara några månader efter att hans mamma hade tagit sitt liv, och det handlar just det handlar om henne, men det handlar också på något sätt, så skriver han liksom ett kvinnoporträtt mera, vad ska man säga, som kan appliceras, så hur det är att vara kvinna på något sätt. Det är ju inte på ett sätt, men han skriver om villkoren för att vara kvinna under mellankrigstiden framförallt. Och den är väldigt rörande, men den är också intressant språkligt. Han har ofta ett väldigt precis och koncentrerat språk. Men också ganska ofta så har han liksom en metatext där man också kan se författaren kommentera själva skrivprocessen i texten. Och han brukar prata om, när han pratar om sitt skrivande, om något som man kallar för tagvärden, dagblivande skulle man kunna översätta det med. Och det handlar just om det här, hur uppstår minnet i nuet när vi minns? Och han menar att man behöver skrivprocessen för att kunna liksom, ta sig tillbaka, ta nya vägar via språket. Här i den boken ser man också på något sätt en konflikt mellan att rapportera någonting som är självupplevt och som när han skrev den fortfarande var väldigt färskt, men samtidigt att formulera, att vara både privatperson och författare på något sätt. Det låter kanske lite abstrakt, men det blir väldigt starkt när man läser det, och känslosamt också. Vi var inne för på med texter som skulle fungera att läsa för yngre läsare med Olga Tokarczuk. Den här boken du pratar om nu, den är ganska tunn som du sa. Kan det vara en bok som skulle funka, tror du, att läsa? Absolut, ja. det tror jag verkligen. Just eftersom det finns flera nivåer, men den är lätt att ta till sig också. Är det en väldigt tydlig historia och som många kan relatera till, just relationen till föräldrarna och sådär. Har ni några andra tips då på böcker av Peter Handke som ni tror skulle fungera att läsa i klassrummet, till exempel om man arbetar som svensklärare? Ja, vi skulle kunna återkoppla till den här intervjun vi gjorde med Michaela Blomqvist från den utökade kommittén. Och hon föreslår tre kortare romaner som Handke skrev tidigt i sitt författarskap. Och de har lämpligt nog också nu blivit utgivna i en gemensam utgåva. Och de heter Målvaktens skräck vid straffspark, den ena. Den andra är Kort brev till långt farväl. Och den tredje är Långsam hemkomst. Så det är Michaela Blomqvist förslag. Och det är med att de skrevs när han var ganska ung. Och jag tror att man kan som ung också ta till sig ganska väl av de texterna. Bra! Valet av Peter Handke som Nobelpristagare har ju, som de flesta som har följt med i debatten, mötts av stor kritik både i Sverige och internationellt. Det har skrivits en lång rad artiklar om det här. Skulle ni kunna kort liksom sammanfatta huvuddragen i den här kritiken? Ja, diskussionen i alla fall i Sverige har ju framförallt handlat om Peter Handkes ställningstagande för Serbien i samband med Balkankriget. Och huruvida han har förnekat eller i alla fall relativiserat folkmordet i Srebrenica. Och han har gjort uttalanden där han kallar Srebrenica för en fruktansvärd förbrytelse. Men i andra intervjuer så har han inte velat kalla det just folkmord. Så det är mycket det man har diskuterat. Han har i svenska debattartiklar kallats för en öppen förespråkare av folkmord. Och man har hänvisat då till framförallt en av hans essäböcker som heter A Journey to the Rivers or Justice for Serbia.
Och sen är det också det faktum att han höll tal på Slobodan Milosevic begravning som man också har pratat mycket om. Och allt det här har liksom mynnat ut i en diskussion, lite bredare diskussion om förhållandet mellan litteratur och politik och mellan verk och upphovsman. Och det är en evig debatt hur man tänker kring det och om man kan skilja upphovsmannen från verket och vad av det här som syns i hans litterära produktion. Har han själv kommenterat kritiken? Ja, men det har han ju gjort. Det kändes som att det tog några veckor innan han uttalade sig, för han ville egentligen inte prata så mycket om sådana frågor utan snarare bara fokusera enbart på sin litteratur och det litterära värdet. Men i ett uttalande som är förmedlat genom Svenska Akademin i slutet av oktober så sa han att jag skulle vilja tillägga: givetvis har det genom folkmordet skett oändligt mycket lidande, något som jag aldrig har bestridit. Ett lidande som inte kan utplånas. Jag ångrar mina yttranden om fallet är så att de kan ha förmedlat något annat. Så det är liksom det tydligaste, skulle jag vilja säga, uttalandet kring de här anklagelserna han har tagit emot. Och Svenska Akademin då, de har ju också skrivit och uttalat sig. Och hur har de liksom försvarat sitt beslut och bemött den här kritiken? Precis, de lyfter ju fram att Nobelpriset i litteratur är ett pris till litteraturen och inte till författarens politiska ställningstaganden. Och det här har jag också lyft fram vid andra tidigare tillfällen när man också har diskuterat pristagares politiska ställningstaganden. Och de menar ju att det här inte har färgat hans litterära verk. Och har också sagt att just den här essän som jag nämnde innan som behandlar Balkankriget, den har inte ingått då i deras diskussioner som legat till grund för Nobelpriset. Och han har ju en väldigt stor litterär produktion, så det finns mycket annat som man lyfter fram. Och Anders Olsson i Nobelkommittén, han har också pratat en hel del om att han ser Handkes författarskap, han ser honom som en antinationalist och en författare som ifrågasätter gränser och nationalitet. Och även Henrik Petersen i Nobelkommittén poängterar att han ser ett genomgående och grundläggande ideologikritiskt och antifascistiskt tema hos Peter Handke. Om man tittar på motiveringen där, vi nämnde ju motiveringen till Olga Tokarczuk förut. I motiveringen till Peter Handke så handlar det om att han har då utforskat periferin och människans konkreta erfarenhet. Om ni ska säga något om det i relation till hans texter. Ja, alltså det kan ju kopplas till hans eget liv. Han är ju född i Österrike men har bott utanför Paris i snart 30 år i en ort som heter Chaville. Man kan säga att han själv har valt exilen och många av hans verk handlar också om exil. Om att stå mellan två världar. Och det kallar han själv för tröskelerfarenhet. Och det handlar om livet i marginalen, till exempel marginalen till städer, förorter och mer okända trakter snarare än storstäderna som man länge då, han tittar väl också på, just kulturellt så har man ju fokuserat mycket på Paris som kulturstad, där allting händer, allt är viktiga, men han menar att centrum är överallt och då lyfter han ju marginalerna. Återerövra dem och de marginaliserade trakterna. Precis, och där är det ju också ett, kan man ändå säga, gemensamt tema mellan Tokarczuk och Handke, även om de är författare med väldigt olika temperament och så. Så att båda skriver just om den här gränserfarenheten och det finns många liksom vandrande, resande karaktärer i deras litterära världar, så det är lite intressant. Spännande. Avslutningsvis då, det är ett speciellt år som vi sa här i början med tanke på att det delas ut två pris i år, 2018 och 2019 års pris. Vad kommer hända nu under den här veckan när båda pristagarna kommer till Stockholm och båda ska ta emot sina priser? De här ceremonierna då, vad får det här för betydelse att det kommer två pristagare? Vet ni det? Ja, det kommer ju kanske. De håller ju alltid Nobelföreläsning till exempel på Svenska Akademin. Och den kommer ju bli lite längre. Det kommer ju vara två föreläsningar som kommer äga rum under samma tillfälle. Så det kommer ju bli lite annorlunda.
Och vi tar ju emot dem här på Nobelprismuseet den 6 december, som jag sa innan. Och det de gör då är att överlämna ett föremål som de förhoppningsvis har tagit med sig, som de donerar till oss på museet, som vi kan visa i våra utställningar och berätta om författarna genom de här föremålen. Så det gör de här, så att då blir det ju två pristagare som vi kommer att ta, vi får ta hand om varsin, jag och Ebba, när de besöker museet. Mm. Och sen så gör de ytterligare en sak, de besöker vår bistro där vi tar några stolar från bistron, vänder dem upp och ner och så får författarna signera dem under till. Så det är på det viset de skriver i vår gästbok. Mm. Den finns under stolarna i bistron. Precis, mm. Sen brukar det vara också en programpunkt på Dramaten, teatern, och där delar av ensemblen läser då Nobelpristagarens verk. Så nu blir det ju, ja, det blir ju intressant just med tanke på om det finns några gemensamma drag i deras författarskap, att man får höra båda deras texter liksom. Samtidigt med samma tillfälle. Ja, precis. Mm. Så det blir spännande. Och, men vad är det för föremål de ska donera? Det vet inte ni än, antar jag. Nej, vi har inte fått veta det faktiskt. Och vill man se de här, då får man komma till Nobelprismuseet. Mm, de kommer ställas ut ganska omedelbart efter donationerna. Vad bra! Då stort tack Ebba Holmberg och Lotta Jeppsson för att ni var med i Svenskpodden och berättade om 2018 och 2019 års Nobelpris i litteratur. Tack själv. Du har lyssnat till Svenskpodden, en podcast om svenska ämnet i grundskolan och på gymnasiet med Carl-Johan Markstedt.